I den här videon tänkte jag berätta historien om Josef och hans bröder, Israels 12 stamfäder. Några av er har kanske hört talas om hur Josef blev kastad i en brunn och såld till Egypten. Men hur slutar egentligen historien? Hur gick det för Josef, bröderna och deras pappa Jakob? Det tänkte jag berätta om idag. Det är en historia om familjekonflikter och försoning. Ett oerhört mänskligt drama. Men vi ska få se att brödernas liv ingår i en mycket större berättelse. En berättelse som sträcker sig långt bortom deras egen samtid och ända in i våra dagar. Jag tror nämligen att det här familjedramat kan fördjupa även vår förståelse för vad försoning innebär. Och vad det egentligen betyder att Gud har försonat världen med sig själv. Och det som har hänt är alltså att Josef har blivit såld till Egypten av sina bröder. Där nere tyder han faraos drömmar. Och som belöning blir han utnämnd till styresman i landet. Och när vi kommer in i historien har en svår hungersnöd brutit ut. När Jakob fick veta att det fanns säd i Egypten sa han till sina söner: "Vad väntar ni på? Jag har hört att det finns säd nere i Egypten. Far dit och köp åt oss så att vi överlever och inte svälter ihjäl." Då gav sig 10 av Josefs bröder iväg för att köpa spannmål i Egypten. Josefs bror Benjamin ville Jakob inte skicka med bröderna för att han inte skulle råka ut för någon olycka. Det handlar alltså om liv och död. De behöver bröd för att överleva. Men Jakob vågar inte skicka iväg sin yngste pojke, Benjamin. Jakob tror ju att Josef är död. Så Benjamin är den enda sonen han har kvar från sin favorithustru Rakel. Och kanske han till och med har tänkt tanken att det var bröderna som orsakade Josefs död. Hur som helst. Josef var nu den som hade makten i Egypten. Det var han som sålde säd till alla i landet. Och därför kom nu Josefs bröder och bugade sig till jorden för honom. När Josef fick se bröderna kände han igen dem. Men han gav sig inte till känna för dem utan frågade bryskt: "Varifrån kommer ni?" "Från Kanaan för att köpa brödsäd", svarade de. Josef kände igen sina bröder, men de kände inte igen honom. Han kom ihåg drömmarna som han hade drömt om dem. Josef kastas tillbaka till sitt gamla liv som 17-årig pojke. Han minns sina drömmar om hur hans bröder en dag skulle buga sig inför honom. Och nu står de plötsligt här. Men så räknar han bröderna. En bror saknas. Benjamin, Josefs enda helbror. Har de dödat eller sålt honom också? Josef väljer att fortsätta spela rollen som egyptisk herre. "Ni är spioner. Ni har kommit för att se vad det finns blottor i landets försvar." "Nej, herre", svarade de. "Dina tjänare har bara kommit för att köpa brödsäd. Vi är alla söner till samme man. Vi är hederliga människor och inga spioner. Vi var 12 bröder, herre, söner till en och samme man i Kanaan. Men den yngste är kvar hos vår far och en finns inte mer." Det är svårt att avgöra om Josef verkligen tror på deras ord. Han har ju ingen anledning att lita på dem. Förra gången han gjorde det blev han överfallen och såld till slaveri. "Nej, det är som jag redan har sagt er. Ni är spioner. Men låt mig sätta er på prov. Så sant farao lever. Ni slipper inte härifrån förrän er yngste bror kommer hit." Josef sätter bröderna i häkte. Och på 3:e dagen kallar han upp dem igen ifrån fängelsehålorna. "Om ni gör som jag säger ska ni få leva. Jag fruktar Gud. Nu ska vi se om ni är hederliga. En av er får stanna kvar i häktet.
och ni andra får ge er av med säd till era svältande familjer. Sen tar ni med er yngste bror till mig. Det blir beviset för att ni har talat sanning. Och då slipper ni dö. Bröderna börjar diskutera på sitt eget språk, utan att veta att den egyptiske styresmannen egentligen är deras egen bror och förstår varenda ord de säger. Detta är straffet för det vi gjorde mot vår bror. Vi såg hur förtvivlad han var. Han bad om förbarmande, men vi lyssnade inte på honom. Därför har vi nu själva drabbats av denna olycka. Ruben, den äldste av dem, svarade. Jag sa ju att ni inte skulle göra pojken illa, men ni ville inte höra på. Skuldkänslor kan vara väldigt långlivade. Bröderna lever fortfarande med sin stora synd. Och när Josef hör det vänder han sig bort, går ut ur rummet och brister i gråt. Nu får vi som läsare veta hur Josef känner sig inombords. Men när han kommer tillbaka tar han på sig masken igen. Han låter fängsla Simon, alltså nästa bror i ordningen efter Ruben. Resten skickar han hem. Han befaller att man ska fylla deras säckar med spannmål, men även att man ska lägga tillbaka deras pengar. Josef har uppenbarligen en plan. Så bröderna ger sig av, men när de slår läger för natten öppnar en av dem sin säck och upptäcker pengarna överst i säcken. Jag har fått tillbaka mina pengar, ropade han till bröderna. Titta, här ligger de i min säck. De blev alldeles utom sig. De såg skräckslagna på varandra och sa, vad är det Gud har gjort mot oss? Det måste ha dykt upp alla möjliga tankar hos bröderna. Styresmannen i Egypten misstänker redan att de är spioner. Nu kommer han att anklaga dem för att vara tjuvar också. Allting pekar på att det är någon slags fälla. Men vi läsare vet ju att det är Josef som prövar dem. Kommer de att komma tillbaka efter sin bror? Eller kommer de att överge honom och smita med pengarna? Och vad ska deras far Jakob säga när han kommer hem med både pengar och spannmål, men utan Simon? Han kommer ju tro att de har sålt honom. Hur ska de då kunna övertala sin far att låta Benjamin följa med tillbaka till Egypten? Jakobs misstankar växer. Bröderna försöker övertala sin far, men han vägrar. Ni gör mig barnlös. Josef finns inte mer. Simon finns inte mer. Och nu vill ni ta Benjamin. Min son får inte följa med er. Hans bror är död och han är ensam kvar. Skulle en olycka hända honom på er resa, då driver ni er gamle far med sorg ner i dödsriket. Så bröderna blir kvar i Kanaan och Simon i Egypten. Men tiden går. Hungersnöden fortsätter och säden tar slut igen. Döden kryper allt närmare. Så Jakob ber dem resa ner till Egypten igen. Då kliver Juda fram, den tredje sonen. Mannen sa klart och tydligt att vi inte fick visa oss för honom om vi inte hade vår bror med oss. Låt pojken följa med mig. Jag tar ansvar för honom. Mig kan du ställa till svars. Om jag inte har honom med mig tillbaka och överlämnar honom här till dig, så ska jag stå som en brottsling inför dig i alla mina dagar. Det här är inte första gången Juda dyker upp i berättelsen. Det var i själva verket han som tog initiativet till att sälja Josef som slav. Den bror som tidigare föreslog att sälja Rakels första son lovar alltså nu att beskydda Rakels andra son med sitt eget liv. Och deras far låter sig faktiskt övertalas.
fast han säger åt dem att ta med sig gåvor till styresmannen. Balsam, honung, nötter och dubbla summan pengar. Plus den älskade sonen, Benjamin. Och när bröderna kommer fram till Egypten ser Josef att Benjamin är med dem och säger till sin förvaltare: ta med männen hem till mig. Slakta och gör i ordning en måltid, för de ska äta middagsmålet tillsammans med mig. Han gjorde som Josef hade sagt och tog med sig bröderna till Josefs hus. Men de blev rädda när de fördes dit och tänkte: det är för pengarna skulle man föra oss hit. Pengarna som var med tillbaka i våra säckar förra gången. Nu tänker de kasta sig över oss och övermanna oss. Sen gör de oss till slavar och tar våra åsnor. Det är inte så konstigt att bröderna är oroliga. Om de inte får köpa brödsäd så kommer deras familjer att svälta ihjäl. Det enda de kan hoppas på är den egyptiske herrens nåd. Så när de möter hans förvaltare berättar de genast om pengarna i säckarna och att de nu har med sig dubbelt så mycket tillbaka som kompensation. Men förvaltarens svar kommer oväntat. Ni kan vara lugna. Var inte rädda. Det är er och er fars Gud som har låtit er finna en skatt i era säckar. Jag fick era pengar. Och han förde ut Simon till dem. Bröderna får aldrig någon förklaring till förvaltarens märkliga svar. Istället visas de in i Josefs hus. Där radar de upp sina gåvor och bugar sig djupt när den mäktige mannen skrider in. Men han verkar inte särskilt intresserad av deras mutor. Istället hälsar han på dem och frågar: hur är det med er gamle far som ni talade om? Lever han än? Ja, svarade de. Allt är väl med vår far, din tjänare. Han lever än. Och de föll ner inför honom. När han fick se sin bror Benjamin, sin mors son, frågade han: är detta er yngste bror som ni talade om? Sen sa han: Gud välsigne dig, min son. Den här återföreningen mellan Rakels två söner blir en vändpunkt för hela familjen. För när Josef ser att Benjamin är välbehållen vågar han äntligen lita på att hans bröder talar sanning. Josef skyndar ut ur rummet och brister i gråt igen. Men när han kommer tillbaka behärskar han sina känslor och befaller att man ska sätta fram maten. Det står att bröderna fick sitta mitt emot Josef i åldersordning, från den äldste till den yngste, och de såg förundrat på varandra. Hur kan den här egyptien veta vilken ordning de är födda? Kanske trodde de att han var en spåman. Men vi läsare kan nu se hur familjen långsamt närmar sig en försoning. Man får en känsla av att Gud agerar i det fördolda, precis som Josef är dold för bröderna. I deras ögon är han fortfarande en egyptisk herre som av någon märklig anledning visar dem en nåd som de vet att de inte förtjänar. Dessa bröder som en gång sålde sin egen bror. Josef lät därefter servera dem från sitt bord, och Benjamin fick 5 gånger så mycket som de andra. Återigen sätts bröderna på prov. Josef testar att särbehandla den yngste sonen. Hur kommer bröderna att reagera om Benjamin blir favoriserad precis som Josef blev som barn? Drivs de fortfarande av avundsjuka? Eller kan de glädja sig för sin lillebrors skull? När festen är slut befaller Josef sin förvaltare att återigen fylla brödernas säckar med säd och lägga tillbaka deras pengar. Och inte nog med det. Min bägare, silverbägaren,
ska du lägga överst i den yngstes säck, tillsammans med pengarna han betalade för säden. Bröderna som är helt ovetande beger sig av hemåt. Men Josef säger åt sin förvaltare att sätta efter dem. Han hinner ikapp bröderna och söker igenom deras säckar. Han började hos den äldste och slutade hos den yngste. Och bägaren blev funnen i Benjamins säck. Då rev de sönder sina kläder. Och sedan de lastat sina åsnor återvände de till staden. Bröderna väljer alltså att följa med tillbaka och stå tillsammans med sin halvbror. De kastar sig på marken inför Josef och Juda kliver fram som brödernas språkrör. Vad ska vi säga, Herre? Hur ska vi lägga våra ord och hur ska vi kunna hävda vår oskuld? Gud har uppdagat vår skuld och vi är dina slavar, Herre. Både han som bägaren blev funnen hos och vi andra. Gud har uppdagat vår skuld, säger han. Vilken skuld syftar Juda egentligen på? Han vet ju att de varken stulit pengarna eller silverbägaren. Anklagelsen är felaktig, men skuldkänslorna de har gått och burit på alla dessa år är verkliga. Och genom sin bekännelse tar Juda ännu ett steg mot försoning i familjen. Men den egyptiske herren svarar att den som bägaren blev funnen hos, han ska bli min slav. Ni andra kan lugnt be er hem till er far. Josef ger bröderna en sista chans att fly. En sista chans att skylla allt på Benjamin och göra honom till syndabock. Då kliver Juda fram igen och håller ett tal. Lyssna på mig, Herre. Vi har vår gamle far och han har en son, en ung pojke som han har fått på gamla dagar. Pojkens bror är död. Därför är han ensam kvar efter sin mor och han är sin fars älsklingsson. Om jag kommer hem till min far och vi inte har med oss pojken som han är så fäst vid och han ser att pojken inte är med, så blir det hans död. Herre, jag har lovat min far att ta ansvar för pojken. Jag har sagt att om inte jag har honom med mig tillbaka, så ska jag stå som en brottsling inför min far i alla mina dagar. Därför ber jag dig, Herre, att du låter mig stanna som slav hos dig istället för pojken, så att han får fara hem tillsammans med sina bröder. Hur skulle jag kunna fara tillbaka till min far utan att ha pojken med mig? Förskona mig från att se den smärta det skulle vålla min far. Det är en förändrad Juda vi möter. Han återkommer till ordet far 15 gånger i talet, trots att han själv knappast är någon favoritson. Är han ens älskad av Jakob? Ändå väljer Juda att vara sin far lydig och låta sig själv gå förlorad för att rädda den som hans far älskar allra mest. Vi kan skymta ett slags Kristusmönster i Judas uppoffring. En kärlek som alltid söker den andres bästa. Och efter Judas tal kan inte Josef hålla sig längre. Han kör ut hovmännen, brister i gråt och ger sig till känna för sina bröder. Jag är Josef. Lever min far? Hans bröder kunde inte svara honom, så förskräckta blev de. Då sa Josef till bröderna: kom fram hit. Jag är Josef, er bror, som ni sålde till Egypten. Men var inte bedrövade för att ni sålde mig hit och förebrå er ingenting. Det var för att rädda liv som Gud skickade mig hit före er. I 2 år har det nu varit hungersnöd i landet och det kommer 5 år till då man varken ska plöja eller skörda. Gud skickade mig före er för att trygga er fortlevnad på jorden och för att bevara er vid liv och rädda många. Det är alltså inte ni som har skickat mig hit, utan Gud.
Och nu kommer den stora frågan. Vad har den här urgamla historien från bronsåldern i Egypten med oss i Sverige att göra? Jag vill lyfta fram 2 saker helt kort. Dels hur den ger oss ett större perspektiv på livet, men även vad den säger om vem Gud är. Som ni kanske märkte är det inte förrän så här i efterhand som Josef inser hur verksam Gud har varit i hans liv, mitt i alla svårigheter. Fast han blundar inte för det jobbiga. Han är ju tydlig med att det var bröderna, hans egna bröder, som sålde honom till Egypten. Men han kan samtidigt säga att det var Gud som skickade honom dit. Det verkar nästan som om Josef har fått en glimt av Guds perspektiv. Och det här är något som jag tror att Bibelns berättelser kan hjälpa oss att se. Att även våra liv ingår i en mycket större berättelse, som Gud själv är författare till. Det är därför Josef kan säga att ur brödernas perspektiv så sålde de honom till Egypten. Men ur Guds perspektiv så var det Gud själv som skickade Josef dit för att rädda familjen och låta dem försonas med varandra. Det är när Josef överlåter sig själv till den berättelsen som händelserna i hans liv får en helt ny mening. De betyder liksom någonting nytt. Det är som när romarna korsfäste Jesus. Ur deras synvinkel dödar de bara en bråkmakare. Men i ljuset av historien kan vi ana att det som skedde var något oändligt mycket större. Ingen annan händelse har haft så stor påverkan på världshistorien. Och den utgör fortfarande en berättelse som vi inbjuds att kliva in i och inifrån den se världen med nya ögon. Och historien om Josef och hans familj slutar med att hela släkten får flytta ner till Egypten och den åldrade Jakob får äntligen återse sin förlorade son. Och när bröderna ber Josef om förlåtelse en sista gång svarar han: Ni ville mig ont, men Gud har vänt det till någonting gott. Gud är inte begränsad av alla dumheter vi hittar på. Gud vänder ju brödernas synd till någonting gott. Och trots att vi, precis som bröderna, så ofta vänder oss bort från Gud, så vänder Gud sitt ansikte till oss och söker försoning. Det är så Gud bemöter ondskan i världen och ondskan i oss. Det är därför många kristna väljer att bära ett kors runt halsen, för att aldrig glömma det. Detta avrättningsredskap användes för att döda och sätta skräck i människor. Men det har Gud vänt till en symbol för försoning. Genom att själv kliva in i historien och bli den här vändpunkten. Vissa beskriver det som att Guds eget ord, logos, tar plats i berättelsen. När Gud uttrycker sig själv i tid och rum möter vi alltså en människa som ger sitt liv för alla oss som inte vill veta av honom. Man skulle alltså kunna säga att vi människor ville Gud ont, Guds egen son. Men Gud vände det till någonting gott, till vår räddning. Precis som han vände brödernas synd till räddning för många. Och den här försoningen firar kyrkor runt om i världen med bröd och vin. Och precis som bröderna inte kunde muta sig till brödsäd, utan fick den helt gratis av nåd, så får även vi komma fram tomhänta och i tro ta emot honom som är livets bröd, Kristus själv.